God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det torsdag, är det, och klockan är 20:10. Jag har slängt på mig ridkläder, håller på här och fixar lite med min tidigare vlogg. Jag ska faktiskt visa, så här blev Tan Revelen. Jag tycker faktiskt att det blev jättebra. Alltså att det är mer, det är jämnt nu i mitt ansikte och kropp med brännan. Så det är kul. Känner mig jättefräsch. Jag ska ta med mig min dator här. Se hur det går. Jo, då är det då så att idag så ska jag nu, jag ska nu åka till stallet och fixa med stallet. Sen så ska jag åka direkt ut till Karls föräldrar där Karl är. För att vi passar som sagt deras katter denna vecka. Där så ska jag duscha av mig och så här. Och sen så ska jag åka till Kalmar idag. För att min vän Lottis bor ju där. Och så ska vi ha lite mys. Vi ska pyssla, jag och hennes kompisar. Det ska bli jättemysigt. Vi snackar om typ såhär, måla ljus och sådana saker. Så därmed behöver jag packa med mig det jag ska ha helt enkelt. För att jag tänker nämligen att jag ska åka direkt från stallet. För att jag, ja, det blir onödigt att åka inom lägenheten. Oj, jag sa verkligen inom. Det är såhär, inom. Det är någonting man säger här i Karlskrona. Och det är så sjukt att jag nu sa det. Alltså jag har bott här för länge nu. Det här går inte. Inom menas med att typ, ja, jag åker för, jag går in på ICA på vägen hem. Jag åker inom. Liksom, så att då gud, att jag verkligen har börjat säga så. Mm, där ser man. Så istället för att åka först till lägenheten, fixa mig, sen åka ut till Karl, så åker jag direkt från stallet. Det blir mycket smidigare. Och sen så åker jag direkt därifrån till Kalmar sen, det är ju närmare liksom. Det är ju, jag tar det 40 minuter dit kanske. Från där. Så då, nu är jag redo. Nu ska jag packa ner kameran här i min väska här. Jag har så mycket att bära med datorn. Alfons, har du saknat mig? Har du saknat mig? Och kanske har du saknat mig? Jag har inte träffat på två dagar. Två dagar, bara inte visa rumpan. Oh. Nu måste jag hoppa in i duschen. En sväng och sen så ska vi äta mat, äta grillad burgare. Hej, mamma ser. Det finns en person här som har lagt in då en bild då för och efter. Jag ser verkligen ingenting. Sådär, nu har vi ätit lunch lite snabbt. Och så har jag fixat klart min thumbnail och jag har verkligen min, alltså laptop här kopplat till min mobil med nätet. Det är lite risky hur det kommer gå. För risken är, ja, ja, oj, absolut. Det finns en risk att den kopplar ifrån min internetdelning. Men då kommer jag ju återuppta det sen när, vet du, när jag är framme. Så att det är nog lugnt. För att den har laddat 65. Och är det så att den stannar upp så kommer den fortsätta ladda när den är kopplad igen till internetet. So it's fine. Men jag ska nu rulla mot Kalmar och Lottis då. Och vara där över kvällen. Så det ska bli jättemysigt. Ni har ju inte sett henne jättemycket. Men vi har ju känt varandra sedan 2019. Fyra år är det väl. Och har hängt så här till och från periodvis. Men nu har vi ju hängt i ett år i sträck liksom. Och träffas kontinuerligt så. Det är ju lite knepigt när man bor, alltså i två olika städer så. Hon är, bor ju en timme ifrån mig. Eller en timme och en kvart kanske. Något sånt. Nej, så det ska bli mysigt. Så får vi se vilka som dyker upp ikväll och vad vi hittar på. Men det var väl något på tal om pyssel typ. Och kanske måla någon tavla eller så här. Jag tycker bara att det är mysigt att träffa henne liksom. Just eftersom att hon har så här två jobb. Har alltså fullt upp så att man behöver verkligen boka in henne månader innan liksom. Bara. Då, vi och David bara, men han tutar. Alltså snälla, man blir tutad på, det är ju ingen grej. Här kommer hon. Åh, oh, Morris. Oh, min Morris. Hej, Putti. Oj, vi har smörigt. Vad är smörigt? Eller, Morris har legat i gräset och chillat. Men ja. Jag har smörigt. Hej. Hej, min kompis. Det är sämst för alla en varje. Mm, det blir bra. Kingen. Nej, grottor. Jag var mamma igår. Vad kul!
när folk frågar vem du är, då säger man att är det hon med den söta katten? Du är så söt. Hon har varit en liten satan de senaste dagarna. Har du det? Ja, alltså, och vi här i förrgår. Ja. Och hon fick sig en och annan smäll. Alltså hennes fläck här, hon har blivit jättemycket mörkare. Mm, visst. Det var så drygt för att när jag åkte hit, alltså typ de första 5 minuterna på vägen, så dog min dator precis framför mig. Och jag bara nej. Och så fick jag starta den igen. Alltså den bara helt stendöd. Och sen till slut fick jag igång den. Och den loggade in. Och sen bara dog den igen. Och det hände typ 5 gånger. Och jag hade verkligen alltså min video på uppladdning. Och den hade ju laddat typ 60%. Och datorn bara dör liksom. Så jag kunde inte göra någonting med det när jag alltså körde bil liksom. Så det var så surt alltså. Riktigt surt. Men nu så ska jag sätta den på uppladdning igen här. Ja, det här med datorer och videos har inte riktigt varit mitt flyt den här veckan. Med att jag har raderat en hel video liksom, som jag pratade om i förra veckan. Ja, det är lite svajigt nu. Jag köpte Max deras nya smoothie mango passion. Alltså så god. Hej, Maris. Ja. Är det sidran? Är det sidran? Oh, ja, men du. Brr. Nej, oh, gud. Jag sa fel ljud. Jag bara brr. You're not a horse. Nu är du ingen häst. Det som händer nu är att Lasse ska få lite finslipning på hovarna. Hej på dig. Hej på dig, ska du få lite pedikyr. Skriva pedikyr. Ingen aning. Som man kan rida. Du köpte en gång. Ja, den var billig. Han blev rädd för kameran. Vad fint det blir. Det är nu DJ in town. Nu är klockan 10 och jag har nu satt mig i bilen och ska rulla hemåt. Jag har en festis och sen så har jag faktiskt lite skruvar som jag ska sitta och knapra på och lyssna på någon podd på vägen hem. Men alltså jag har haft det så mysigt idag. Vi har ju så suttit och målat och så här. Jag ska verkligen att det tog mig typ 4 timmar att måla en tavla med bara streck. Alltså den blev väl inte jätterolig. Jag har målat roligare grejer tidigare. Men det kanske man kan sätta upp någonstans hemma. Men det har jag tänkt ut. Och det går tjejerna. Jag vågar inte tuta på dem. Låt det skåra med Morris, stackaren. Trauma. Night stalker. Nej, men nu så ska jag rulla hemåt då till Kars föräldrar. Det är ganska skönt ändå att vi är hos Kars föräldrar nu, för att då tar det inte lika lång tid. Det tar 40 minuter till dem. Och om man hade åkt till Karlskrona så tar det typ 1 timme och 10 minuter. Så det är ganska schysst ändå att det är typ en halvtimme kortare. Blir det väl? Jag kan inte riktigt matte då, vet ni. Imorgon ska ni faktiskt få följa med lite granna på eftermiddagskvällen, tänker jag. För att det är nämligen så att min vän har sin bal. Det ska i alla fall bli jättekul. Och så. Ja, men nu så ska jag rulla hemåt och jag... vi hörs imorgon. Överraskad av din man med att ni ska åka till New York City. Jag är väl också. Ja, det är också exakt. Fast man kanske inte... Det är dagen efter och jag har lite paket. Jag har handlat på vintern så jag tänkte jag ska visa er lite här. Jag har precis kommit från en promenad med min vän Matilda. Det var jättemysigt och så till glass och så. Okej. Först har vi den här koftan.
Alltså den är så fin, den är beige. Och sen så har den, den är lite svår att visa nu, men ja, den här knyte. Och den här är från Old Molly. Jag fick den för 50 spänn. Alltså det är helt sjukt. Tänk den, alltså min sommarklänning. Så fin. Sen har vi här. Alltså titta på den här stickade tröjan. Åh, det är nästan typ bud på att ha den idag. Jag ska ju på min väns bal. Alltså titta vad fin med ärmarna. Den är nog handgjord ser det ut som. Så fin till typ en lång vit kjol. Jag ska nästan ha den idag faktiskt. Sen ska vi se, här behöver jag någon sax. Här har vi detta. Linnet, jag tänkte den till en kjol nämligen som jag köpte. Jag tror att det var typ i samma färg. Så det är cute att det matchar. Alltså, så fint linne. Som är dessa linnebyxor. Jag hoppas att de passar. De ser ganska små ut, faktiskt. Dessa. Is it Queen Bee?